Tjena Aftonbladets läsare, jag heter Erik och det här är Mattias. Vi spelar på Aspen till Millencolin. Spelar på West Coast Riot om cirkus en timma. Precis, men ni var i Tyskland på Rock am Ring förra helgen. Japp, spelade Rock am Park, Rock am Ring. Och nu kör vi Göteborg. Hur var det där i Tyskland då? Ja, feta gigs, mycket metal. Alla grymt, tyskarna vet hur man gör stora festivaler. Enormt bra faktiskt. Ja, det är bra. Vi gör ju en konstig turné nu. Vi spelar ju 10-årsjubileum på våran Penbridge Pioneer som är våran största skiva genom tiderna. Och meningen var väl att vi skulle bara göra några spelningar, fast det har urartat sig och blivit en världsturné av alltihop. Men hur kom den idén att ni skulle göra just den jubileumsturnén? För det är ju väldigt många band som gör det. Fast det var ju först vet om Hermagoss och andra, om man säger. Så grejen att, ja, men vi gjorde, det var en rockklubb i våran stad som skulle stänga igen. Och då frågade vi oss om vi spela sista giget där. Och då tänkte vi, om vi ska göra det så måste vi göra någonting speciellt annorlunda. Då kom vi på att vi kör den här skivan. Och då blev det lite pepp kring det här. Och då tänkte vi att vi bokar några gigs. Och sen urartade det till en... Så nu har vi kört Centralamerika, Sydamerika, USA, Kanada och Australien. En Europa-turné. Sen ska vi tillbaka och köra Sydeuropa på lite festivaler i sommaren. Och sen ska ni spela i Fagersta i augusti också, sa jag. Ja, exakt. Meningen var väl att... när vi gjorde en spelning, en totalt off-spelning i Flen gjorde vi. Mm. Och sen så... Och där... Jag vet inte varför vi gjorde, men det var liksom som innan Europa-turnén bara. Och sen så, sen var det West Coast Riot och tänkte, då gör vi bara det här Sverige då liksom. Så vi måste lugna ner oss lite, vi måste tänka på nya låtar till en ny platta och så vidare. Fast vi får turnéerbjudanden hela tiden, så, vilket är jävligt kul. Fast, men sen fick vi det Fagersta erbjudandet också, så kör vi på det också. Toppen. Men vad får publiken höra här då? Är det bara Pennybridge eller är det något mer? Vi ska spela en timme ikväll, så vi kör Pennybridge från början till slutet, tar 45 minuter, så kör vi 4 låtar till. Topp. Tack så mycket. Bella.